2107 eller 2106, skriv i procentform. Inte potensform. Skriv i procentform, står det här. Så har vi A. Det finns olika sätt att göra, som sagt. Här, det första skriver jag här nu då. Om jag kan förlänga den med 25, så att jag har 100, som är min nämnare. Och det gör jag också med den här 25. Då har jag 25. Och då har jag 25%. Och då har jag den här då. Det finns ett annat, som sagt. Det här är ett annat sätt att göra. En fjärdedel. Så dividerar jag 1 med 4. Så har jag till exempel 1 dividerar med 4. Det går inte. Då har jag 10 nu. Så är det 2 kvar. Nej, 2. 10 dividerar med 4 är 2. Sen jag har 2 kvar här. Så nu har jag 20. Så har jag 5. Särskilt när det finns ingen miniräknare tillgänglig. Så det går att kunna algoritmen på dessa. Så nu har jag 25%. Nej, 25. 0,25. Då är det 25 hundradel är det också. Den här är 25 hundradel. Så kommer det exakt samma som vi har haft här uppe. Då är det 25%. I bidar, däremot, det är lite svårare. Därför att vi har en åttonden. Vad ska jag göra för att det blir 100? Det är jättesvårt. Därför att 8 går inte i 8 gånger så väl går inte i 100. Men däremot 4, så om jag kan dividera det med 2, så har jag 0,5 fjärdedelar, som ni ser här nu. Så om jag förlänger den med 25, så hälften av 25 är 12,5, och det här är 100. Det vill säga vi har 12,5. Om ni dividerar den som jag sa, jag tar en annan penna så att ni ser. 1 dividerar med 8, så lika med där, det går inte. Tar jag 0 där, så har jag 10, och det är 1, och sen det är 2 kvar. Tar jag en till 0, så blir det 2, 16 är det nu. Så det blir 4 kvar. Nu har jag 40. Så har jag 125. 0,125. Multiplicerar jag det med 100 så får jag 12,5. Eller om jag gör så här. Att jag har 125 tusendelar. Sen dividerar jag båda led med 2 med 10. Så får jag 12,5 hundradelar. Och då har jag 12,5%. Eller som sagt, man kan göra så här. 0,125 multiplicerar med 100%. Som jag har gått i, vad är den då? 2106. Så kan man göra, flytta kommatecken 2 gånger åt höger. Så har jag 12,5%. Det får ni avgöra hur ni gör. Vi tar den nästa. C. Där vi ser där. En tiondel. Så en tiondel, det här är enklaste. Om vi förlänger det med 10. Med 10. Så har vi 10 hundradelar. Eller 10%. Vill ni inte göra på det här sättet så kan ni göra en tiondel är 0,1. Alltså en tiondel är 0,1, det vet ni redan. Och då har vi, och sen multiplicerar vi den. Multiplicerar vi 0,1 med 100% som vi har gjort i B. Så får vi 10%. Vi flyttar kommatecken 2 gånger. Så 1, 2, så får vi 10%. Det är exakt samma. Ska vi titta på D. 20 en 20
Och då, vi kan förlänga den med 5. 5. Så får vi 5 hundradel. Så har vi 5%. Ni kan se också kan här. Här är 20 är dubbelt så mycket som 10. Det betyder 10%, hälften av 10% är 5%. Man kan se där också. Eller som sagt, om ni kan inte det så har vi 1 av 20. Om ni dividerar den, så 0, det går inte. Det går inte det heller. Nu har jag 100 dividerat med 20. Så har jag 5. Och det är 0,05, så har jag 0,05. Multiplicerar med 100%. Då får jag 5%. Eller 0,05. 100 delar. Nej. Det var fel nu. Det här som vi skulle säga att 0,05 är samma sak som 500 delar. Så får vi, plockar vi bara den så får vi 5%. Som ni har sagt kanske så förklarar jag på olika sätt. Så att, ja, det beror på vem du är. Så nappar du kanske en av de sätten som jag har förklarat.